Citroën, présenté au Salon Automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Patapoden avec Nils Lagergren et Eric Palmkrantz. Men du, M35. Det är den där jäveln med, vad var det med den? Vankelmotor. Det hade en skitkonstig, vad heter det? En svallig produktion. Det gjordes 35 stycken typ. BX. Och BX, en sån har jag haft. Ja, skitbil. Nej, det var ganska fin faktiskt. Ja, men det var rolig. 19 trin var kul. En logotyp. Och en logotyp. Nej, en 2CV. Aha. Och så säger man ändå CV2 i Stockholm. Eller i Stockholm i Sverige. Det är konstigt faktiskt. Vi kanske ska säga det också, att vi sitter här på Tennstopet för att Nisses bil... Den är ju då på verkstad. Den har fungerat väldigt bra. Jag har haft den 23 år. Men i somras fick vi lite problem med startmotorn. Och så lämnade jag in det till min gode man som hjälper mig. Den fantastiska Thomas Lidberg. Och det visar sig att det är fler saker som behöver fixas. Och sen har det där bara rullat på. Så nu har han haft... Verkligen ovanligt. I säkert 8 veckor. Ingenting mot dig dock. Din bil har... Vi kan prata om det sen. Vi pratar om det sen. Det är din tur. Men då, just det, då sitter vi i alla fall här på Tennstopet. Och så har vi lite jultrevligt, lite glögg. Året kommer till slut och vi spelar det här fantastiskt, faktiskt fula Citroën-memoryt som inte någon blir glad av egentligen. Ja. Jeu de mémoire. Ja, här var ett SM. Det är en bil och ytterligare en bil som du har haft. Och vad hade du med? En CX, den har du sett förut. Den CXen plockade jag. Det här tror jag är en... Ja, BX åt mig. BX, den har jag haft. Är det... Tour Eiffel. Ja, visst. Det går inte så jävla bra. Vi tänkte vi skulle ju snacka. Året är snart slut. Och det har ju varit ganska bra år. För det var ju... Helvete! Ja. Va? Jag var inte den uppe alldeles nyss tyckte jag. Den här har inte varit uppe. Nej. Nej, men den har varit uppe däremot. Jag vet inte riktigt om det här... Alltså jag är... Ja, det. Vad är roligt, för du tar igen då helt enkelt. Ja, visst. Men jag tänkte säga att... Nej, men året är snart slut. Och det har varit ett jubileumsår. Ja, exakt. Och jag har varit i Paris på detta jubileumsår. Vilket var fantastiskt. Minst 200 paddor och jag. Alltså det är sånt överslag på bilar som man vet inte vad man ska ta vägen. Det är helt vansinnigt. Jag är typ lite psykos nästan för det är så mycket bilar. Ja, vad fan. Skit. Men berätta, hur var det i Paris då? 2CV och 2CV? Nej. Nej men det var ju väldigt surrealistiskt nästan. Alltså, kommer dit och ser det... Först möts man av en bil och du vet precis hur det är. Även i Paris så är de ju ovanliga så att det blir ju alltid så här, vad är det här? Så kommer det en till. Och sen när jag väl tar mig ner till den här, vad ska man säga då, uppställningsplatsen eller där festigheterna ska vara. Som är då gamla, det heter det här Parc André Citroën. Så det är ju gamla... Chauvel. Precis där fabriken var en gång i tiden. Ja men då är det ju kanske, kommer det bara bilar på bilar. Så det var ju plus 200 bilar där. Och jag har faktiskt aldrig sett så många Citroën på en gång. Det var ju lite... Hade du någon sån här blodtrycksmätare på dig eller någon som tog pulsen av det? Nej, men jag gjorde några... För du ringde ju mig. Ja, just det. Men det var ju dag 1 jag ringde. Ja. För du var ju i London. Jag var ju i London. Med. Nej, precis. Och missade allt det här. Men jag såg några paddor. Ja. Faktiskt. I London. Det var ju roligt. Men vi pratades vid. Ja, fast det blev ju ingen ljud på den här inspelningen tyvärr. Men du var väldigt upphetsad. Ja, men det var hur ska man säga, jag hittar inget bra ord. Alltså det var väldigt, inte gripande, väldigt starkt. Superstarkt. På ett sätt som jag kanske inte hade tänkt mig egentligen. Men vad är det som gör det då? Är det att det är så många eller är det att de var i väldigt bra skick kan jag tänka mig? Lite vansinnigt nästan.
Ja, det var ju både och faktiskt, men det var inga, alltså det var inte några... Vi ska återkomma till just våra skick kanske om bilarna. Men, Lite senare. men de var ju generellt väldigt bra skick. Men så det var liksom mängden av bilar som gjorde det helt andfådd? Eller pratade du med några ägare? Ja, men tyvärr var det lite sådär... Ja, men det är liksom, jag vet inte vad man kan kalla det, så mässmänniskor. Bara för att man har en skitsnygg bil så betyder det inte att man är... I konsultskor? Nej, men lite lakrits, salmiakbalkar liksom. Nej, men det var trevligt. Jag träffade ett italienskt gäng där på 3 killar och de hade varsin cab som hade åkt ner från Italien. Så det var ju ganska påkostat. Men annars så var det en ganska stilla betraktande av bilarna från min sida. Jag fick en nickning från barnbarnen till André Citroën förut. Det var ju spännande. Ja, jag skulle tagit dem i hand, men det var lite för stor avstånd. Men berätta, då stod de uppställda, men sen var det någon form av parad, eller? Första dagen så hade de ställt upp alla de här bilarna. Och då var det någon lunch, tror jag. Om man var med bil såklart, så var det ju mycket... Det var en stor lunch och sen dagen efter så skulle det vara de här stora paraderna då på Champs-Élysées och runt Triumfbågen. Men vad jag förstod så fick de bara åka 20 bilar i taget, så det var liksom mängder med poliser. De släppte iväg liksom de här klungorna, och 10 klungor, 20 bilar. Och det var ganska svårt att lista ut vad de skulle vara, men jag hade tur så jag lyckades liksom träffa rätt när de kom. Och du önskar att du hade suttit i en padda? Jag var ganska sur att det inte var någon som erbjöd mig att få åka med. Fan. Men frågade du någon? Nej, men det var liksom inte riktigt läge, kände jag. Alla var väldigt så här integritetsstarkt. Och eftersom, jag menar, när man kommer så där så är det inte säkert att någon egentligen känner någon annan. Förutom de som reser i grupp. Liksom. Ja. Så det är väl rimligt. Men du var ju där vid ett annat tillfälle. Jag var där 20 år tidigare, 2005. Och då hade jag köpt vår Paddapodden, bilen, för 3 år tidigare. Och så var det en det här slump. är 2005, ja just det. 2002. Det var en ren slump att en kompis som hade köpt min tidigare padda sa att dit måste du åka. Han vågade själv inte göra det i den paddan han köpte mig, för den var ganska risig. Men jag tänkte, det måste jag göra. Det var den där med en enkolvs... Ja, exakt. Det vill man inte ta med sig. Men så åkte vi ner, och då gjorde vi så att jag och min brorsa åkte ner. Och redan på vägen, jag tror redan första dagen, så började det lysa en oerhört arg hydraullampa. Och jag hade fortfarande ingen riktig koll, det har jag fortfarande inte på hur man tar hand om de här bilarna. Vi tror att vi har lokaliserat felet. Rakt in här har vi en slang som sitter lös. Vad vi behöver är en slangklämma i den storleken. Nu har vi varit på ett internetcafé. Erik lyckades lokalisera problemet till axeln, tror vi, i hydraulpumpen. Det går inte att fixa. Så vi har varit på internetcafé och så har vi försökt få tag i någon verksamhet. Men det finns inte. Men vi fick tag i några svenskar som har en pump i Paris. Och de säger att, vad fan, kör till Paris. Fast den är läcker. Så vi måste helt enkelt köpa jättemycket LOM-olja, hålla tummarna och så ska det gå bra. Ja. Men vi ringde runt till folk tack vare den här Citroën-matriken som finns, Citroën-klubben. Och alla sa att nej, men det är lugnt, fyll på olja bara och kör. Och så visade det sig att det var hydraulpumpen som vi då bytte, eller inte vi, min bror bytte den, för jag kan inte meka. Inför då liksom grupp människor som står och tittar, alla är citronister och alla liksom
Och så fungerade den fint sen efter Ja, men du är ju men bytte du hela pumpen då? hela pumpen. Du fick tag på ny? Ja, allting fanns ju där. Det var ju det var liksom en uppställningsplats utanför Paris, vid Porte Versailles. Och där var också då tält med massa bilar uppställda, sådana specialcitroenger. Och sen var det marknad helt enkelt, med reservdelsmarknad. Ja, det var det inte och när jag var parkeringsplats. Och du nämnde över 200 bilar. Det var över 2000 bilar när jag var där. Sinnessjukt. Och det roliga är, som du säkert själv upplevde, när man då har längtat så mycket efter att få se, och så kommer man och så ser man det blir det. Ja, men det är det som är så löjligt. Och sen kommer 2, så 3, så 4, så 5, så 6. Exakt. Och 2000 paddor är väldigt svårt att ta in. Det var liksom... Ja, det är lite saftigt alltså. Och första dagen var vi ju där då. Och sen var det på kvällen ett jättetält där det var serverades duva naturligtvis till flera tusen besökare. Det tog oändligt lång tid. Och alla blev irriterade och sjöng sånger och så var det kan-kan-uppvisning och alla möjliga men du, alltså franska synder. Kort bara med hydraulpumpen sådär, om den börjar... jag gjorde ju misstaget att fylla på mer olja för jag trodde det var det. Ska man inte göra. Nej, för då var det det var bara olja i hela klockorna sen. Det var kanske inte så smart. Men det där är intressant för vi fyller man spräcker på membranen. Ja, det är för mycket. Men det här gröna lilla glasröret är inte alltid jättesynligt. Nej, det är även jag helt bytte, omöjligt. det hjälper inte heller. Har du bytt? Ja, jag bytte till något plaströr som ändå är liksom mjölkigt. Är det min tur? Ja, det är min tur. Ja, det är du som ska vara. Men det var då den stora festkvällen. Jaha. Och sen dagen efter, den 9 oktober 2005, då utgick den stora 2CV. Det känner jag igen. Fan. Nej men, jävlas. Men jag tror att jag vet den här jäveln. Ja. Jag vet nästa. Amin. Den jäveln låg ju här. Fuck, nej! Nu vet jag. Där låg ju den. Jävla skit. Och den. Helvete. Jo, dagen efter den stora festligheten så var det paraden. Och då samlades alla de här 2000 paddorna på en av avenyerna vid Place Etoile i Triumfbågen. Och sen åkte de igen allihopa, inte 20 i taget, utan allihopa genom Paris. Full ös. Och trottoarerna var fyllda av folk. Och folk stod ute i gatan och det var som en slags kortege. Folk jublade. Fantastiskt. Vive la France! Och det var så nackhåret bara reste sig. Alla tutade, alla var lyckliga, alla var glada. Så körde vi ner genom Paris, hiten och diten, och landade vid Eiffeltornet. Trafikkaos i Paris. Jag gillar ju Tour Eiffel så att jag plockar den här. Ja, bra. Jag tycker ju om Citroën, men jag tycker det är ganska trevligt att det inte längre sitter någon Citroën-reklam på tornet. Ja, men just det, men det var ju ganska länge. Det var väl på 20-talet, någonstans 30-talet. Ja. Visste du för övrigt att Eiffeltornet under då när det invigdes 1889 inte hade någon hiss? De satte in hissarna först 10 år efteråt. Oj. Men det var också Eiffel som konstruerade dem. Och ända fram till 80-talet så kördes de hissarna av små farbröder som satt utanför korgarna och körde med små mustascher. Ända fram till 80-talet, det vill säga när jag var där första gången i Paris kanske fortfarande satt en liten farbror i mustasch och körde hissarna. När jag var där första gången, då gick jag upp för allt. Så jag struntade i hissarna. Men Eiffeltornet är ju spännande, men som sagt, jag tänkte på det när jag var nere att det var ganska lite folk på stan, så det var inga folk som stod och väntade. Inte liksom så, nu i höstas. Och jämfört med det är klart på 20 år sedan är det kanske en del av de människorna som verkligen i sitt tropater hinner dö av såklart. Men det är klart, de som är födda på 80-talet har ju ingen relation till en padda på det sättet som du och jag har. Men jag tänker ändå att av franska bilar
Eller ja, många bilar. Nu tänker Rolls-Royce så tänker du, England. Och Frankrike, då har det är 2CV, det är paddan, möjligen B11, gangstercitroen också. När du ser dem så vet alla som har sett en Hollywoodfilm att det här är Frankrike. Det är en sån här markör. Ja, det är sant. Och trots att vi har, jag vet inte vad, i Sverige, jag är en varm anhängare av Saab. Men jag tror inte folk ute i Europa skulle förstå att det där är Sverige. Nej, men jag tänker också om det, alltså tänk dig själv, inte vet jag, Volvo PV firar 70 år, orkat skulle komma 200 PV in i Stockholm. Alltså var det roligt? Ja, men nej. Vet du vad de heter på tyska? Puckel Volvo tror jag. Eller Buckel. Alltså att de är kutryggiga. Notre Dame Volvo helt enkelt. Notre Dame Volvo helt enkelt. Quasimodo. Quasimodo Volvo. Det är du. Det är jag igen. Då ska vi se, den här gången plockar vi en ganska tråkig 80-tals logotyp. Hej fan, vilken dålig stil. Hemligheten är faktiskt att jag kan känna energier genom Ja, det är så, fingrarna. just. Jag ska bevisa det nu här. Titta, då har vi SM:en. Den känner jag är... Nej! Okej. Sorry. Men jag tror att det här känner jag, ser du. Med Harry. En sån skulle Men jag det vilja vill jag ha. verkligen ha. Ja, det vill de man är verkligen. sjukt dyra bara nu. Alla bilar är tyvärr dyra. Det har vi pratat om förut, men jag tycker det är tråkigt när bilar är värda för mycket pengar. Det var Ja, jag därför vet, jag då sålde vågar min man, SM. då vågar man inte köra dem. Det var därför du sålde din SM. Ja. Vad var det för årsmodell på den? 72. Magisk. Jag tycker att det går lite tveksamt för oss här nu. Ja, men det är okoncentrerat. Men du, som sagt, min bil står på verkstaden. Nej, men ska vi Och prata om den där skiten nu? Ja, och din bil. Berätta vad är det senaste nu. Hur många år har den stått i Värmlands skogar? Västergötland är det. Västergötland, ja, sak samma. Alltså, status är så här att den är jävligt rostig tydligen. Inte bakvagnen, för den är ju renoverad en gång i Örebro. Men nu är det tydligen då balkan på sidorna och golv. Och jag har ju köpt massa nya plåtar så jag tycker det är bara att svetsa på det. Men nu var han lite grinig. Och sen säger han att han ska höra av sig. Det har han inte gjort riktigt och jag vill inte heller legat på superhårt. Men tanken är väl förhoppningsvis... Alltså saken är ju så här, jag har lagt ner så mycket pengar på den här bilen. Ja. Så skrota ju inte en option. Nej. Därför att det är för mycket... Men det där Jag har ju köpt nya dörrar och grejer. Så det är ett även man kan inbyggt lyfta av... problem. Om man har en gammal bil, ju mer man investerar i den, desto svårare blir det att göra sig av med Ja, men det är ju den. som, Då har man investerat. ja, men det är ju som att spela på Lotto. Man försvarar ju varje förlust med sin insats liksom. Jävla skit! Helvete! Nu var det som var SM:en. Nej, det var den ju. Och den gömmer sig här. Nej, men nästan. Fan. Men Okej. den är den. Ja, Och den är den. nej. Fan också! Det är väl rätt och riktigt att jag fick SM:en. Ja, det Och M35. Ja, gick Och där. så jämför vi genom att vi lägger dem bredvid varandra och ser vilken som är 4, högst. 5, 6, 7 va? Men nu när året börjar ta slut, och man kan väl säga att det har varit ett bra Citroën-år ändå med det här jubileet och allting. Verkligen. Otroligt kul. Och min bil kommer ju vara väldigt fint fungerande nu när jag kommer få den om någon vecka tror jag, i min gissning. Han ringde ju här. Det kanske betyder att... Det kan betyda att någonting är bra eller att han hittar något nytt som behöver fixas. Ja, vi hoppas på något annat. Men nästa år ska vi ut och åka mycket. Ja, absolut. Och framförallt så ska vi ta och titta till min bil i någon form. Om den så är vrak eller Det blir vräk. ett oerhört Det återstår underhållande att se. avsnitt. Jag hoppas att det blir vräk nästa år och inte vrak. Då säger vi väl tack för i år då. Ja, tack för i år. Och, Och god jul och gott nytt år. Precis.